Sextet nol hui handlar om koordinatak slarna kan graderas polika set anje koordinatarna för punkterna A, B och C. Som ni ser här, 2, den nästa blir 4. Okej, här är det nästa från 0 till 5, den nästa måste vara 10 och sen 15 där. Så det här är 2 och så här negativ 2, negativ 4. Så A måste vara negativ 4 och 5. B är 2 och 15 och C måste vara 2 och 15 och sen C måste vara 4 och 10.